Woho och välkommen till en helt ny video. I dagens video så är det en teorivideo inför nya säsongen Chapter 2 Season 7 i Fortnite. Och i dagens video kommer vi snacka om några leaks som tyder på att vi kommer få någon typ av UFOs och aliens i Fortnite till nästa säsong. Eller rättare sagt, det kommer börja komma in aliens slash UFO formade saker till Fortnite i slutet av den här säsongen. Vi kommer snacka om allt det där i dagens video, så glöm inte tumme upp videon. Vill ni supporta mig lite extra, glöm då inte att gå till itemshoppen. Klicka in på supporta creator kod och så skriver ni in med koden guldleochat hashtag ad. Det supportar mig jättemycket och det visar verkligen att ni är svintaggade på nya säsongen och gillar mina teorivideos och alla videos overall. Så det supportar mig jättemycket, så tack till alla er som gör det. Men jag tänker så här, vi hoppar rakt in i videon. De senaste dagarna har Fortnite skickat ut lite teasers till olika streamers, YouTubers och content creators som gör Fortnite-videos. Och det är inte vilka teasers som helst. Det är bland annat några bilder, några riktigt intressanta bilder som ni kan se på skärmen just nu. Just de här bilderna är väldigt svåra att tyda vad de menar, men jag tror desto närmare nya säsongen vi kommer, desto mer kommer vi veta om de här bilderna. En sak som sticker ut som Fortnite gjorde när de skickade ut de här teasersarna var att de skickade en speciell teaser till en YouTuber vid namn Allie. Många av er kanske redan känner igen hans namn. Han gör Fortnite-videos och massa annat content på YouTube. Och vad han fick hemskickat till sig var väldigt, väldigt speciellt skulle jag nog säga. Det var en CD-skiva och en spelare som hade en video på sig som var väldigt udda, men den här teasern spoilar ändå ganska mycket och ger oss väldigt mycket information som är väldigt viktig för att vi ska kunna lista ut vad som kommer hända. Vi ska sätta på den videon nu, lyssna vad Allie har att säga och kolla teasern han fick hemskickad. Fortnite have just sent me the first teaser for the next Fortnite season with a DVD saying they're coming and a portable DVD player. So if I go ahead and turn it on the side here, it's going to start playing a secret message giving us a big hint for the next Fortnite Chapter 2 Season 7 season. Now, there's a lot of stuff starting to kick off in-game already that is heavily influenced by aliens, space. Watch this. Obviously, crops, farms, weird markings in fields. I don't recognize these symbols or logos. I haven't seen them before. But it's safe to say aliens are coming to Fortnite. Där hörde ni själva från mannen, myten, legenden, Allie. Han fick hem den där teasern och han la sedan ut klippet på Twitter. Och det här klippet har ju gått ganska viral skulle man kunna säga. Och det börjar verkligen hända saker nu. Och en sak som är väldigt nytt som kom i senaste uppdateringen i Fortnite är de här fälten. Ni vet att det var tidigare buskar här. Man kunde gömma sig i gräset. Det var helt enkelt väldigt högt gräs. Men tittar vi nu så ser vi det är inte gräs. Det är som att gräset har gått sönder eller ramlat ihop, jag vet inte exakt vad man ska säga, men vi ser att det är inte samma gräs som var tidigare. Det var liksom höga buskar i princip. Anledningen varför jag tror att det här kan ha hänt har en koppling till aliens och UFOn. Och jag ska berätta exakt vad jag tänker nu. Så fort jag hade sett Allies video och vi såg de där gräsmarken med något typ av logga på sig, så kom jag ihåg att jag hade sett någon film för länge sedan där det var aliens, UFOn, och då var det en sån där logga, inte exakt likadan, men det var som en logga på gräset. Och då var jag tvungen att googla upp det här. Jag sökte på, jag tror det var UFO, Marks eller någonting, och då kom det upp massa olika bilder. Några bilder ser ni just nu på skärmen. De bildade i alla fall olika märken på gräset. Jag vet inte exakt varför, men så är det i alla fall. Och när vi kollar här då,
Vi ser inget märke eller logga eller någonting. Det är det som är lite konstigt. Eller vänta. Höbalarna kanske bildar någonting. Nja, okej, kanske inte. De här höbalarna var ganska random utsatta kanske. Jag vet inte. Eller? Jag har ingen aning, men ni kan i alla fall se, gräset är inte som det var tidigare. Och vi kollade på ett litet ljudklipp som var likat i förra teorivideon som finns länkad i beskrivningen. Och i det här ljudklippet som jag visade då, så var det en tjej som berättade att hon hade sett aliens i Fortnite. Det var liksom en Fortnite-karaktär som sa det, så det var inte liksom en verklig person som sa det. Så att det är ju Fortnite som har likat det, för att de kom in i ljudfilerna i den senaste uppdateringen. Och den här personen sa att hon hade sett aliens, eller det var UFOn hon sa att det var UFOn hon hade sett, inte aliens bokstavligen tror jag inte det var. Och det kanske stämmer, för om det nu är så att UFOna har landat, förstört gräset här, så kanske det är redan att UFOna finns in-game. Många av er kanske känner igen namnet Hypex. Hypex är en person som likar Fortnite-saker. Han ser i Fortnite-filerna och listar ut olika saker, när och vad som kommer hända. Och hans senaste tweet handlar om UFOn. Han skriver så här: "And finally, the UFOs will start to appear at the end of this season. Nothing competitive, and they will randomly abduct players, fully heal them and throw them somewhere else." Okej, så det där är meddelandet som han senast har lagt ut på sin Twitter. Och sen har han ett ytterligare meddelande som står just under, som ni även kan se på skärmen just nu. Vad som egentligen står på de här tweetsen är att UFOs kommer komma till Fortnite i slutet av den här säsongen. Det vill säga att vi kommer börja se UFOs i Fortnite. Förmodligen aliens också. UFOn och aliens har ju en ganska stor koppling. Så förmodligen kommer vi både se UFOn och aliens. Förmodligen kommer vi få några nya alien skins. Skulle inte vara helt omöjligt, tror jag inte. Ni får gärna kommentera också. Skulle ni vilja ha en alien säsong till nästa säsong? Det skulle nog vara ganska coolt, tror jag. Ni får gärna kommentera vad ni tror och vad ni tycker. Skulle ni vilja ha en sån säsong eller inte? Men som sagt, UFOn kommer... Oh shit, vi ska inte landa här. Oh shit. Aj. Kommer jag dö nu? Som sagt, UFOn kommer börja komma in i Fortnite i slutet av den här säsongen. Så det kommer bli väldigt intressant. Kanske något event just innan det går över till nya säsongen. Tänk er själva, det börjar komma in UFOn över hela kartan liksom. Vi såg några bilder, eller rättare sagt banners, loading screens, som likade på att det är någonting som kommer hända i luften. Det såg ut som en blixt. Den här blixten, jag kollar faktiskt lite närmare på den, och den är väldigt, väldigt känd skulle jag nog säga, fast jag tror inte många vet om det. För ni vet Kevin the Cube. Kevin the Cube, han har en koppling till den här blixten. Han är en väldigt stor del av Fortnites förflutna. Han har spelat en väldigt stor roll i vad som har hänt i Fortnites historia. Och som ni vet så... komma ner på mappen på ett väldigt konstigt sätt. Ni ser en video just nu på skärmen hur allt hände, och då ser vi även blixten. Jag säger inte att vi kommer få Kevin the Cube igen, bara för att den där blixten är där. Men jag tror det finns någon koppling, för den här blixten har fler kopplingar till saker som finns på mappen just nu. Helikoptern som jag visade i förra videon. Den här helikoptern som har precis landat på mappen har en logga på sig. Och den här loggan, ni ser på mitten, den är lite suddig, jag vet. Men vi ser blixten där. Och då kanske ni tror, ja, men det där kan inte vara en blixt. Hur vet du det? Och anledningen varför jag vet det, för att den här loggan är exakt samma logga som finns på muren här uppe. Och jag tänker vi ska dra till den muren och kolla exakt på loggan, för där är den väldigt, väldigt mer tydlig jämfört med den här. Så vi drar dit nu och kollar muren. Nu är vi vid muren och vid den här loggan. Och här ser vi loggan mycket mer tydligt. Och vi ser här att det är en liknande blixt. Sen har vi även 6 stycken små loggor runt om.
Okej, ni hörde ett litet ljud där. Jag vet inte vad det var. Jag höjer ljudet i redigeringen för det var väldigt lågt. Så att ni hörde det där ljudet högre än mig. Men det var ett ljud där. Det var lite konstigt, okej? Men återigen till den här loggan. Vi ser blixten här. Den har kommit tillbaka flera gånger. Vi har små loggor. Och de här loggorna, ni vet på Kevin the Cube, så var det en massa olika tecken. Och de här tecknen har ingen listat ut vad det är för koppling. Jag vet att det var jättemånga som försökte göra olika uträkningar på vad det kunde vara när Kevin the Cube var in-game. Men det var aldrig någon som kom på vad det kunde vara. Och nu är vi i chapter 2, säsong 6. Och vi går snart över till nästa säsong. Och här har vi små märken. Jag är inte helt säker om exakt de här märkena var på Kevin the Cube. Men jag vet att det var liknande märken i alla fall. Och det kanske har någon koppling. Jag vet inte, ni får gärna kommentera vad ni tror. För Kevin the Cube har ett ställe här uppe. Till er som inte har följt med de senaste säsongerna och inte följt med på mina teorivideos de senaste säsongerna, kanske inte exakt vet vad jag snackar om. Men en liten snabb förklaring. Det här stället här uppe som heter Steamy Stacks, det är egentligen en liten fabrik för Kevin the Cube. Fabriken heter Co-Evolution Energy. Och K står för Kevin och sen Energy. Det är bokstavligen vad det stället heter. Om man åker dit så står det en skylt där det står Co-Evolution Energy. Och samma färger är där som på Kevin Cuben. Och vi har även ett... Det finns ett typ ett bad. Tänk er ett bad och så sen är det den färgen. Kevins färg där inne. Så det är Kevins ställe kan vi lugnt säga. Så det finns fortfarande lite saker kvar från Kevin the Cube. Jag vet inte vad som kommer hända och varför Kevin har en koppling till det här. Men det är väldigt intressant. Ni får gärna kommentera vad tror ni kommer hända. Jag kommer göra fler teorivideos. Men glöm inte hörni, vill ni supporta mig, gå jättegärna in i itemshoppen och skriv in min kod, den är guldleochat. Ni får gärna följa mig på mina sociala medier. Min Instagram och Snapchat är guldleochat. Det supportar mig jättemycket om ni vill gå in och följa mig där. Jag kommer även lägga ut där när jag väl går live eller gör teorivideos och massa annat. Tack så jättemycket för att ni har kollat på dagens video. Om ni gillade dagens video som sagt, glöm inte lämna en liten tumme upp på videon. Lämna en liten kommentar om det är någonting ni undrar eller om ni har själva någon teori eller någonting annat. Det skulle uppskattas jättemycket. Och har ni hittat någon leak in game, ni kanske har hittat något nytt som har kommit upp eller någonting som kan vara intressant, skicka gärna en Instagram DM till mig och så får jag kolla in på det och kanske kan ta upp det i en framtida teorivideo ni. Men tack så jättemycket för att ni har kollat på dagens video, så syns vi i nästa video ni. Ha det bäst, hej då. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done.